om man får sig en. Och sen så pallar vi upp med en lastbil, eller lastpalls. Ja, men det är egentligen. Och så provar vi att köra en till. Och så ser vi hur mycket vi har kvar om vi kanske vill ta med. Och så kanske vi får till att spänna. Det här älskar man ju. Nu kör vi. Jonte har fått en skoter där och kört den lite hemma på gräsmattan, men nu ska han pröva hoppa den och flippa den. Nej, inte då. Marcus Olssons bror Thomas, han hoppar in i kanten här. Tummen tog i så då bara vek den sig upp så här. Nej. In i kanten. Åh, vad fort. Nej, aj. Är det lugnt? Ryggen på skolan. Alltså flippen kommer inte bli så bra. Om han släppte ju precis innan den skulle slå ner. Så bara landade. Du landade ju med ryggen på fotstegen. Vad tror du han dog? Alltså jag stod bara jag såg bara underreden på skotan. Hör du? När man hänger då? Men alltså är det bättre att stoppa under här först? Ja, men det kilar vi väl sen vi bara fått upp han i stadiet. Ja! Ja, det ska jag. Vad fan tog du till frukost? Ja, hör du, jag ska göra igen. Det är för hårt. Du kom igen, det där har du. Ta den här längre närmare. Tryck in den närmare. Marcus. Lägg den där under den. Marcus. Lägg den där under den. Nu vart det lite kaxigt. Ja. Bra rackligt. Nu är det som en jävla vägg. Det går ju aldrig att få in på film att det faktiskt är jävligt brant. Det är otrevligt. Ja, det är. Åh! Fy fan. Ja, men kul. Ja. Riktad rätt upp mot trädet. Och foampitten är ju för fan där nere. Alltså, det där är en dubbelramp. Den är ganska kaxig, brant alltså. Den här är ännu värre nu. Jag kommer visa här. Jag tror vi åker lite fortare in. Ja, det tror jag. Det är absolut. Det kommer bli jättehögt med. Båda två är helt sämst. Men... Ful jävla hoj alltså. Gick ju nästan. Ja, det var nära. Det här är sjukt där. Det är en halv meter upppallat där. Alltså, det här var ju för fan, det är det högsta jag har sett här. Fy fan. Så dra den en flip direkt. Lite skumkub här då. Lite kuber i röven. Kolla, det var... Ah. Hej!
Höll du typ fullt nu eller? Jag trycker fullt, men jag trycker sent som fan om man tittar på filmerna. Ja, trycka i botten. Det är det här steget i dubbelflip-processen som är jobbigast. När man ska göra första andra varvet. Ja. Att man ska gå in för det. Andra varvet måste ju gå mycket fortare också än första. Halvpackad. Motorrad. Hur mycket kan det rymma sin tunn? Ja, jag undrar jag med. Det är inte bra. Ja. Åh, ögonen är skum. Palla upp en pall till. Ja. Vi gör det fort då. Så, nu igen. Ja. Vilken vägg. Nu var det vägg. Nu har vi pallat upp ännu mer. Vi försöker här. Alltså vad högt han är. Oj. Där landar jag med fötterna. Jag landar på tunneln med fötterna. Gör det någonting? Nej. Lite commitment i alla fall. Ja, fy fan, ja. Det började ju snurra. Ja, men nu gick vi för det. Ja, verkligen. Oh. Halvläskigt. Det lossnar ju. Det ligger verktyg i motortrimmen. Jag har inte fått ut. Verktyg på dubben. Det blir mörkt och det snöar som fan, så då kan vi inte ha foampitten öppen, så vi får fortsätta en annan dag. Men jag tycker vi ska applådera Emil som är en jävla hård jävel. Bättre än lyckan nästa gång. Ja, jag har gjort en och en halv i alla fall. Men du har gjort det värsta steget, ja. Att sitta kvar. Så ja, nu blir det pizza. Är vi på väg? Nu blir det pizza.